Jag heter Marius. Aha, Marius Prutianu heter jag. I 5 år har jag varit romaktivist. Min argument jag får genom att själva vi romer, vi ser att vi blir diskriminerade och vi kan inte, även våra rättigheter en gång har inte kommit. Så jag försöker berätta till folk hur jag kom till Sverige, hur jag har levt här i Sverige. Genom det att jag ska ändra deras syns, deras värderingar på det som skapar rasism, diskriminering. Genom Europa man kan bygga en trygg samhälle. Och jag skulle önska alla ungdomar skulle komma och rösta och tycka vad de vill göra med sina liv i framtiden. Tycka nu. Det är väldigt viktigt. Stå inte hemma. Kom och rösta med mig.